Hej och välkomna till dagens avsnitt av Club TV-laget. Avslutade träningen idag inför matchen mot Kalmar. I de här två tidigare matcherna så har det blivit två segrar och vi ska höra lite hur tankarna går inför Kalmar-matchen. Ja, det är ett bra motstånd. De har spelat några träningsmatcher innan här och kanske fått upp tempot lite. Vi får se hur vårt spel passar här mot ett bra lag igen. Vi ska jobba med våra grunder som vanligt och göra en bra match förhoppningsvis. Segern mot Värnamo och Mjällby, hur har utvärderingen varit efter de här två matcherna? Ja, vi jobbar på med vårt grundspel. Det är det klart viktigaste. Och att man ser de stora dragen i vårt spel, hur vi vill spela och så här kommer OFF se ut det här året. Och det har sett okej ut. Jag har haft några dippar i matcherna och det kan det bli också med byten och varit lite svårt med vädret här. Va? Men ja, helt okej matcher. Vi har ju två segrar och det är alltid viktigt att vinna. Om du ska ta någonting, vad som har varit bra och vad som har varit mindre bra? Då? Ja, vi har ju lagt fokus i januari på försvarsspel till stor del, eller större delen. Så det är det vi försöker sätta och ha ett offensivt, aggressivt försvarsspel. Både kan jobba högt upp med vårt lag och lite lägre också. Ligga rätt position och jobba med omställningsspel och det fick vi se lite mot Mjällby senast också. Så det är en mix, ett hopkok av alltihopa, men försvarsspel har ju varit det stora nu och försöker att bli ännu bättre anfallsmässigt och det ska vi komma att bli. Hur ser skadeläget ut inför matchen mot Kalmar då? Ja, vi hoppas vi får med Moberg och Dan Hallingström den här matchen. Vi får se Bruno också här, råkar ut för en smäll här idag på träningen. Annars har vi tänkt att han också ska få speltid, va? Men förhoppningsvis inga skador.